Veckans sparpodd gästas av Jan Dinkelspiel. Vi får kika in bakom kulisserna på Nordnets börsnotering. Lite tankar och insikter som han tar med sig om hur en process när man tar ett bolag till börsen ser ut. Och sen så blir det massa börssnack. Hur hans analysmetod ser ut och inte minst hur han använder Sharewill för att hitta spännande aktier att stoppa i portföljen. Det blir ett spänstigt samtal, mycket skratt. Nu kör vi igång. Välkommen, Jan Dinkelsbil, en av the original founders, Sparpodden. Tackar. tackar. Kul att vara här. Ja, men det är Kul att ha det här. Och jag tänker att Vi ska prata en hel del aktier, och börs och sparande. och allt sånt. Hur är läget annars då efter julledighet, ett nytt börsår? Det är bra, tack. Skönt att vara tillbaka. Ja. Ja. Liksom igång sådär. Du har haft, uh... Ja men Det är ju uh, lika mysigt som det är att vara hemma med tre små killar. Lika skönt kan det vara när 20 dagars uh, jullov är över och allting blir mer normalt. Just det. Mm. Jag förstår. Mm. Uh... Även om jag inte har barn själv, men jag kan tänka mig att eh, det blir intensivt. Och det har ju varit, de, de får ändå gå i skolan nu eller? Man får de får det. gå i skolan, så att våra barn är tre, och, tre killar, tre, sex och nio. Ah. Eh, än så länge så har vi väl haft kanske två dagar där lågstadiet sängde men i övrigt så har det varit tillgängligt hela tiden. Ah, okay. skönt. Så att eh, de är inne. Men Du vad gör du för du är ju aktiv i Nordnets styrelse, och så där. Men, men vad gör du utöver det? Det var ju en fråga jag vet många hade som lyssnade på Sparpodden eh, back in the days. Mm. Eh, vad, vad driver du till vardags? Ja, men till vardags? så driver jag min firma. Mitt, jag kallar det fortfarande startup, även om man kan göra det. när man har hållit på i två och ett halvt år. hållit Men eh, jag arbetskraftsinvandrar eh, ingenjör. Ah. Så programmerare, helt enkelt. 10X Recruit. Exakt så. Så att, så att idén är egentligen enkel. Att om du kommer från utlandet så är det en större risk att flytta hit. Flytta hit till Sverige. Så att Då ska vi säkerställa via data att de är väldigt, väldigt kompetenta. Så vi kodtestar, logiktestar, kunskapstestar och så skrapar vi massa socialdata som de har på Linkedin, och GitHub och Stack och så vidare. Och ambitionen är ju att, att förändra sättet man rekryterar på, så att, mm. att göra rekrytering mer skalbart. För det har inte ens så mycket där. Nej. Så för de eh, som söker jobb är det ett bra sätt att komma till Sverige. Det är ganska bra jobb och för arbetsgivarna får de ja, men då är liksom Vi saknar 50 000 ingenjörer i Sverige ja. och så finns det en värld där ute av superstjärnor som vill till Europa, kanske mer ärligt att säga än att de verkligen drömmer om att komma till Sverige. <laughs> men jag säljer in ja. drömmar om att flytta till Sverige. Ja. Och, och Sen så säger jag att de, jag struntar i ditt cv, jag vill bara se att du är duktig. På det de håller på med. Och sen så tar, har vi en massa data som bekräftar att de verkligen är duktiga. Och nu har vi hållit på ett tag. Så nu ser vi ju att, eh, de kanske satt på någon eh, mindre etablerad firma i, eh, säg, eh, i Astana i Kazakstan. Men sen så kvalificerade de in och blev en kandidat genom ett kodtest. och Sen så har vi liksom logiktest som visar att de är väsentligt mycket smartare än många av dem du och jag känner. Ja. Och, så, massa kunskapstest och sen så och sådär och Så ser vi då nu, två, tre år senare att om inte jag fixar jobb till dem i Sverige, då hamnar de på Google i London. istället så att, mm. liksom, Jag tror att 10 av våra... Tusen kandidater har hamnat hos Google, Facebook, Amazon och Booking. Så då ser då Vi att vi hittar diamanter innan deras cv riktigt bekräftar att de är superstjärnor. Det låter ju som väldigt upplyftande arbete att få bedriva. Det måste vara ganska Det är det. Och startup är ju liksom det är ups and downs. Men, men varenda gång du så här, förändrar livet låter som att det är offer där borta som jag hjälper. Och så är det ju inte. riktigt. För att jag återigen, jag har märkt att De hamnar ju på Google annars. Ja. Så jag hjälper mer Sverige än jag hjälper de här kandidaterna. Men, men likväl, så när Abushan, som ett exempel från Kazakstan får jobb och får flyttat till Sverige med sin flickvän eh, och nu har varit här i två år... Det är ett mänskligt öde som gör att det är väldigt kul att, att jobba wow. med det. Ja. Ja, det är häftigt. Ja. Och sen tas det väl en del tid, Nordnet-engagemanget. också. Framförallt, tänker jag, Förra året det var det börsnotering av Nordnet. Exakt så. Den skulle jag ju vilja höra lite mer. Så här, hur, hur gick resonemanget? Uh, hur, när liksom insåg ni att nu ska vi börsnotera det här? Uh, det är väl... och Du får klippa om jag säger saker som jag inte får säga. Ja. Men, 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 men om <laughs> vi, det, jag, de började, att det jag säger är i linje med vad jag får säga ja. uh, så var det väl någon gång uh, efter sommaren, uh, ja, ja. Som, eller under sommaren Eh, som jag började sitta i telefonkonferenser. Ja. Eh, för jag, precis som du var inne på så sitter jag då i styrelsen tillsammans med kusin Tom. som är styrelseordförande. Eh, och Där påbörjades planerna, och man upphandlar banker och träffar då jättemånga banker för att se vilka vi tycker har bäst positionering mot att hjälpa oss. till en notering. Ja, för Det är inte bara att ringa Nasdaq och säga att ja, vi kommer in på listan här nu om ringa Nasdaq? Utan... Inte riktigt så. <laughs> <hör> <hör> hur hur liksom utvecklades processen? Hur... Men sen så, då, så, så träffade vi... Säg att vi valde ju en, ett jättekonsortium med sju banker. och Innan dess så träffade vi säkert ytterligare en, en 14 stycken. Säger vi. Så att säga att vi träffade 20 banker som, som skulle pitcha på varför just de skulle eh, ha mandatet. Och Sen så, då, så är det en massa människor som ringer in på de här telefonkonferenserna. och Sen så formerar man då, och sen så man väljer man ut vilka man tycker ska vara lid och vilka man tycker ska hjälpa till. Så Då har du ju liksom tre stycken banker som är joint global coordinators. Låter väldigt ja. häftigt. <laughs> jgc har jag lärt mig att man säger. Och Sen så har du ett gäng bookrunners. Och då handlar det ju mer om att hjälpa till. att När väl allt jobb är genomfört, att gå ut till kunderna och, och, och hjälpa. Och, och för att fylla boken. Och Då har jag fattat, också då, vilket jag lärt mig under resans gång att det här gör man ju av två anledningar. Det ena är ju att fylla boken. men, men de täcker ju rätt, Alltså rätt Har du sju banker i konsortium så täcker ju de de ju, alla fall de nordiska bankerna mer eller mindre samma kunder. Ja. Så det handlar lika mycket om att, att eh, få ut den att De har ett sen efteråt. så att, att du får analytikerna på bankerna att följa Nordnet så att du liksom har ett kontinuerlig, ja. kontinuerligt informationsläge eller intresse kring aktien. Ja, det här nu, nu säger bygga boken. Nordnet ja. är ju en väldigt, det är ett stort företag. Det är large cap, det är en av de största noteringarna på väldigt länge. Ja. Ja, och, och Det kräver ju då att man bearbetar aktieägare. Det är väl det det egentligen handlar om? Ja. Att få in dem. Ja, men om vi tar processen, då kart, så har det ju först, eh, först har du eh, liksom upphandling av banker. Ja. Och Sen så, sen så, eh, sen så väljer, får de lite olika uppgifter. Så du har någon som bygger equity story. Alltså så här, hur ska du positionera det här caset mot investerare mot alla institutioner? Ja. där ute. Det är någon som tar lid på... Ja, men ni får bearbeta liksom alla siffror. Så gå in i, i datarummet på Nordnet och ta fram varenda nyckeltal. som går att ta fram. Ja. Eh, och Sen så har du någon som sköter dialogen med Nasdaq. För de har börsens revisorer som ska säkerställa att våra böcker är okej. Okay och allting. Eh, så Du gör lite olika arbetsströmmar. Eh, och Sen är de ju otroligt skickliga på att vid vecko, veckomötet med aktieägarna att, att framstå som att det har varit liksom helt frictionless och att de alla är supergoda vänner. Eh, och, och har liksom en, så, så träffas man i en timme eller två och går igenom vad som har hänt. under en gångna vecka. Men då, Så att liksom bygga in Och sen när du har byggt storyn så är det ju jättelång tid. Jag, jag tror att eh, Lars-Åke, vd, Rasmus, produktchef och Lennart, CFO har varit Säkert i liksom 200, under hösten i 200-250 olika investerarmöten. Mm. Digitalt, då? Förvisso, kanske. Ja, men väldigt mycket. Men suttit väldigt mycket uppe på Carnegie i det här fallet och träffat både svenska, och nordiska och andra internationella institutioner. Så att, eh, det är ju en extrem bearbetning av investerare ja. innan det blir publik i marknaden. Och Då har det, finns det massa häftiga akronymer för vad, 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 vad det här är för någonting. Och Då är det ju pilot fishing och pre-deal investor education. och alltså allt, då men det här är processen var det helt... Ja, det är olika, liksom olika namn eh, för hur du, hur du eh, approcherar de här eh, olika investerarna. Eh, men i mer eller mindre kan man säga att det handlar om att förklara för institutionerna ja. varför Nordnet är en bra investering. Och Sen så kommer man då närmare, och närmare och närmare och så blir det publikt. Så vad jag inte har fattat som aktieägare tidigare- det är ju att Du och jag läser i Dagens Industri att det här bolaget funderar på att gå till börsen. Och sen så, så en vecka senare så är boken full ja. Med, på 10 miljarder. Man bara... Hur gick det där till? Det, det blev publikt igår, ja. och nu är boken full. Eh, men vad man då inte har förstått är att det är väldigt många redan på stan... som innan det står Nu står det ju i liksom en massa rykten i förväg i alla fall. Ja, Men innan det bekräftas av, av oss eh, så är det ju, eh, så har de ju gjort väldigt många investerarmöten. Ja. Eh, så sen är det ju att trycka på knappen. Sen vet man, inte, eh, sen vet man ju inte var kommer efter, hur mycket kommer, hur stor kommer efterfrågan att vara. Nej. Och det där är jättespännande också ju, men man vet Jo De är väl åtagare och så där, till viss mån. Ja, men jag tänker, det här är kul för, det här tror ja. att det är kul för lyssnarna att förstå. För Jag som ty tycker att liksom aktier är kul. Det, då har du ju egentligen att... att du, du går ju ut med någon typ av intervall. Ja. Så du frågar. Vis intervallet nu? Först träffar du alla de här 250 olika fondbolagen som, mm. som kan tänkas investera i Nordnet. Och sen går du ut till dem och så frågar... du, eh, okej okay, hur tycker du? Liksom, hur, vad tycker ni? Hur ska Nordnet värderas? Ja, men då har du ju en som är att du värderas till mot din pr i Norden, mot Avanza. Titta, de värderas liksom, eh, 30 gånger, 35 gånger, vinsten 2021. Eh, och Vi tycker att ni ska värderas likadant, lika och då tycker vi att ni ska värderas till det här. Och Sen har du de internationella bankerna som säger tittar på äh, Hairgreaves Lansdown i London eller Schwab i USA. eller liksom, tittar på kollektiva peers. Sen finns det någon till, ja, Hur som helst så får man in massa indikationer från kunderna eh, på vilken värdering tycker ni att, att Nordnet ska ligga. Och Utifrån det så sätter ju då Investmentbank, investmentbankerna och aktieägarna ett intervall på... Ah, Okej, okay, så det är en liten eh, trådvägsprocess? Det är en liten där. iterativ process till inte att... Du... så att ni, man bara satte, så att bankerna bara satte, ja ah, men här tycker vi att Nej, och det där är ju liksom, först har investmentbankerna när de pitchar ja. kommit in på, så här tycker vi att ni ska värderas. Sen går man ut och träffar 250 kunder och så mm. kommer de med sin feedback. Utifrån det som har man ett esti reviderat estimat, så här tycker vi att ni ska värderas. Det här intervallet tycker vi att vi ska gå ut med. Mm. Och då handlar det om att det Vi vill att det ska vara bra notering, det ska vara bra för kunderna som tecknar det ska vara bra eftermarknad, att aktien ska gå bra och så vidare. Det är en massa saker. Det Du ska göra aktieägarna glada, men bankerna ska också göra sina kunder glada. Sätter du intervallet? Sen är väl intervallet, då går det ut till alla igen som har gett sina soft commitments. Ja. Typ så här, vi, vill ha, vi kommer teckna om värderingen blir det här. Okay, ingenting är signat. Och inga, ingenting inga är signat, och, och Då säger de att okay, men om, om, om aktien kommer att liksom noteras på 88 då vill vi köpa för en miljard. Eh, om, den kommer värderas, liksom om kursen kommer att vara 100 då vill vi ha för en halv miljard. och Om det går över det, så är vi inte intresserade av nåt alls. Såna indikationer får man? ändå. Liksom. Det får man där, Men det, är, det här är liksom sista, det här är veckan innan notering, så nu börjar det liksom hända grejer. Och så ser du då hur boken fylls på eh, med att... Okay, på, liksom, på, på kurs 88 så är vi övertecknade tio gånger ja. men på 110 så är vi övertecknade en och en halv gång. För det, det är ju en intressant aspekt. Det finns bara så många aktier och de här ska fördelas ut till alla som är intresserade. Mm. Hur liksom gör man det? Ja, men det är man helt diskretionärt. Alltså, ansikten och sätter upp på väggen. och så. Han, han var skön men hon var också lite trevlig. Så hon får några. Och... Ja, men Det är liksom en iterativ process där, där eh, allt ifrån att Lars och Rasmus Lennart säger att vi har blivit jätteimponerade av de här investerarna. De fattar verkligen Nordnet. De är nyfikna. De är långsiktiga. Eh, Alltifrån det, eh, till naturligtvis vad de är beredda att betala ja. för aktierna eh, till... Är det liksom long only-fonder eller hedgefonder? Eh, och Sen så har ju eh, bankerna en conflict of interest. För att de eh, vill ju att vi ska vara jätteglada som säljande aktieägare, att Nordnet ska vara glada. för att liksom, det ska vara en stabil kurs. Men de har ju också x antal kunder som ger olika kortage och, oh. eh, så att Det finns ju en ja. dimension av att man vill liksom göra det bra för sina bästa kunder. Ja. Så Vi tycker bestämde. att den här hedgefonden... De är ja. inte som alla andra. Just de här är superbra. Eh, och Då vill man kanske ge dem extra tilldelning. Så Det där är liksom upp Det är någon typ av konflikt, men det är en iterativ process. Sen, utöver alla de här sju oss och eh, aktieägarna så finns det ju en, en så finansiell firma som buy side partner Så då har vi, hade vi en London-firma som hjälper oss att koordinera de här sju bankerna och se till att de springer våra ärenden och inte sina kunders ärenden. Wow. Um, ja. Ja. Så att, ähm, mycket, mycket nya lägen. Det, liksom, trots att man, jag har varit i den här branschen länge nu och jag kan ganska mycket, så är det, var det otroligt spännande att se det från insidan. Men nu är det ju svenskt äh, bolag och svenskt noterat, men övervägde man så här, ska vi ta New York-börsen? Vi kanske kan få ytterligare fem p talspinnar pinnar nej, nej, det tror jag det inte. inte nej, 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 eller så här, ja, det är en del av första pitchen. Vilken, tyken, mm. vilken hemmamarknad är att vi ska vara på? Eh, och då, och då föreslog alla egentligen att det skulle vara på Stockholm. Ja. Eh, Rimligt, så det var naturligt. Vi är ändå nordiskt baserade. Så att... Huvudkontoret i Sverige, en tydlig, en tydlig peer som var eh, liksom högt värderad eh, vilket gör att det, liksom, ifrån, till, vår värdering i förhållande till peer blir, blir ganska enkel. Eh, Ska du här notera det här i London, och Det kanske blir en annan pr som blir mer naturlig att jämföra med. Uh, uh, så, att, så att det var hela tiden naturligt att, att det skulle okay. bli Nasdaq-Stockholm. Nu är ju noteringen genomförd, det skedde i slutet på november. När är själva liksom, ipo processen slut? Är det klart sen när det är på börsen och sen är det bara business as usual? Eller hur mycket hänger kvar fortfarande? Ja, men lite så är det väl. Eh, och det här är kanske det här är liksom Lennart och Lars-Åke och de andra mer eh, lämpliga att svara på, men, men mer eller mindre. Visst, investmentbankerna är så här... Tack för det här goda samarbetet. Och, eh, titta så här är, liksom reflektionerna, här är lite feedback från investerarna. och De är happy och jättenöjda med kursutvecklingen. sen notering. Och sen är det, naturligtvis så att det stora jobbet för bankerna är, ju, det är ju inte att ringa runt till 200 kunder och säga vill ni teckna vill teckna Nordnetaktien. Nu ska ju de löpande analysera Nordnet. Så ja. Bara för en vecka sedan kom det väl ut sju analyser på, på bolaget. Just det. Så det är ju en sen, del det långa arbetet. Och sen har vi naturligtvis liksom, eh, Lennarts, och, eh, Lennarts jobb förändrats en hel del. Johan, kommunikationschef... Eh, med IR-dimensionen också. Så Nu är vi ett publikbolag. Så Nu har vi ju aktieägare att tänka på, och, och inte bara eh, Nordic Capital och, och familjen. Just det. Mm. Men nu har vi ändå varit ganska så duktiga på att göra kvartalsrapporter och, och ha den typen av löpande kommunikation. Mm. Och Johan har väl varit på firman i 20 år snart. Så att, det, äh, jag. <laughs> det räcker <ens. laughs> så att han, han, Det är skönt. Kom Kompetensen mm. och, och Det var också en anledning till varför den här noteringen gick så snabbt. För att, ja. Om vi satte ner foten i augusti kanske, och sen var vi noterade i november så var det typ den snabbaste noteringsprocessen som någonsin har gjorts i Norden. Uh, mm. Och, det, och givet sajsen också. Ja, jag. men jag, jag tror liksom även det inkluderat. Och jag tror att vi var börsfärdiga. Eh, för att vi hade redan kvartalsrapportering. Mm. Vi har en historik av att ha det. Vi har reglerat miljöet. Vi har väldigt mycket liksom, rutiner och policies och allting sånt på plats. Annars är det sånt som, som börsen kräver för att du ska få notera dig. Men väldigt mycket av det de kräver hade vi redan tidigare. Just. Så det är den processen som, som i regel tar längre tid att få... Nasdaq, OMX eller börsen, att titta på och, ja. och, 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 och godkänna oss som noterat bolag. Det här med bank, att bedriva bankverksamhet är otroligt reglerat. som du säger. Det måste väl ändå ta ganska mycket av ert fokus ur styrelseperspektivet? Nu har ändå suttit ett gäng år i styrelsen. Mm. Hur liksom bedrivs arbetet på den nivån? Nu har det ju varit Förra året då väldigt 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 fokuserat. Men om man tar det ur ett större perspektiv, vad, vad gör ni? Nej, men alltså hela, alla, alla, alla präglas ju av... Eh, från dig till, till, styrelse, till styrelseordförande. Jag var <laughs> du var så från dig ja. till styrelseordförande. Eh, men, men du är ju reglerad. Du är ju reglerad. Du kan inte sitta här och säga till lyssnarna att eh, jag tycker att ni ska köpa den här aktien. Eh, då bryter du mot eh, regelverket. Vi får inte hålla på och ge aktierekommendationer. Nej. Nej. Så att alla är ju reglerade. och Det gäller ju allt ifrån liksom kundservice och vad de får säga till, till backoffice, vad de får göra, till, till marknad, hur de får kommunicera. Så naturligtvis har, har väldigt mycket av både styrelsearbetet och även den tiden som jag jobbade operativt i firman innan präglats av att anpassa oss till gällande regelverk. Just det. Och det var ju liksom en av anledningarna till att jag också för nu är det väl fem år sedan nånting men tyckte att bankfinans var inte riktigt lika kul längre. Därför att jag vet ju hur mycket 500 personer här inne mm. brinner för att göra Nordnet till ett bättre företag för kunderna. Och När du då ser att du måste, liksom, att hela din utvecklingspipa går åt till att eh, anpassa dig till Mifid 2, eller FATCA eller Dodd Frank eller, ä, ä, eller det PS2... Eller? PSD. Vi behöver inte dra alla. Nej. Kringer, men Nej. <laughs> det finns många. Eh, och, det är inte så, och Väldigt många av de sakerna du gör för att vara compliant är ju jättebra för dig som bank och för kunderna också. Det ska jag ärligt säga. Det, är liksom, det, blir, det, blir, det blir väldigt städat i, i verksamheten, och det är ju bra. Ja. Men det, finns men det är klart att det är också är frustrerande att inte bara springa på att göra saker som är kul för kunderna. Yep. Nej, det, är, det finns mycket där och, och det är det Nordnets mycket tid går gå till. Det, mycket går till backend-grejer back som man kanske inte ser heller. Som användare så önskar man ju att det skulle kunna komma ut nya features varje dag, varje vecka. Ja. Och mycket händer ju, men det händer också på aspekter som inte syns. Som kanske inte heller bara regulatoriskt utan... Bara för driftsäkerhet och för att kunna bygga nya features framöver? Ja, men det var ju liksom en av... Eh, eh, det är ju så här, processen när, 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 när Nordet avnoterades eh, så var det ju att... okej, okay, Nu ska vi investera 300 miljoner i plattformen. Bra, okay. Är det enklare att göra det i en, i en privat miljö än att göra det i en publik miljö? Ja. det är det ju. Eh, därför att om du helt plötsligt, hela, om du hela tiden jämförs med din, med din konkurrent Avanza och alla håller på och jämför varje kvartalsresultat och så märker man att de här ökar, men, men de här går ner radikalt... Ja, men då börjar det skrivas negativt i social media och i tidningsartiklar och så vidare och då blir det väldigt mycket jobbigare att, att ta den investeringspucken eh, Så jag tror att det var alldeles nödvändigt... för att det är också en sån här diskussion som man får, som har, som har skett i social medier eller i massmedia. Är det här är inte någonting som går att göra i en, i en publik miljö? Och jag tror att det är väldigt svårt att göra ja, jättetunga det. investeringar i, i en publik miljö. Eh, men då var det att bygga om hela plattformen från, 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 från botten. Eh, och Som du var inne på, det är backen, liksom hela infrastrukturen. Det är massa grejer som inte syns. Men var, och Varför gör man då det? Jo, det är ju för att Rasmus och tech-gänget och Produkt eh, väldigt mycket snabbare ska kunna bygga framtida features. Ja. Eh, och Det var ju liksom en frustration. Jag var då produktchef när jag lämnade så så är det ju så att Om du vill göra någonting, så vet någonting att du har du haft rätt miljö, då hade vi gjort det på två veckor. Men givet så som vi är strukturerade så kommer det ta sex månader. och Då blir det ju långsam. och då du till slut en av storbankerna. Om du inte tar den där stora investeringen då blir du en storbank. I slutändan. För då har du så mycket gammal infrastruktur så att ingenting blir snabbt att göra. och då är det ju nej. Över tid så är det ju död om du, inte, om du inte vågar. göra det men nu har vi ju varit onoterade, nu har vi gjort de här investeringarna. Så yes. nu är vi tillbaka, nu är det bara att Ja, yeah. yeah. så nu är, bara, nu är det bara att trycka ut features. <laughs> ja. Det här som helst. Vi, vi får se, det finns fortfarande... Ja, äh, men det finns ju hur mycket så. som helst kvar att göra. Och, och liksom, det finns ju backend dimensioner som är kvar. Den gamla webben lever ju kvar där fortfarande. För att, inte all, för att den nya webben är inte är ja. feature-complete. Och den nya webben kan bli bättre, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Ja, ja. men det ger sig. Det vi ger måste ju snacka investeringar också. Ja. Jag, vet ju, jag har fått frågan eh, kring Sharewill, och jag vet att du använder Sharewill ganska mycket. Ja. Och jag skulle bara vilja höra med dina ord, vad, så här, Hur använder du Sharewill för att hitta investeringar? Du ja. har ju ett gäng portföljer. Där. Ja, det har jag. Jag har tre eh, portföljer. Eh, eh, jag, om jag börjar från... Eller Jag ska inte börja från början. för då skulle <laughs> Du köpte år. ju Shareville och integrerade. Vad sa Du Du var ju med och eh, köpte ville integrera integrerade i Norden, Absolut. Alltså. Absolut. Så, att, så att det, fanns ju ett gäng, det kom ju ett gäng... och Jag har säkert dragit till Sparpodden tidigare. Men korta det kom ett gäng killar och sa vi, vi, att, eh, vi, vi har byggt en plattform med, med leksakspengar där man bygger ja. fiktiva portföljer. Och vi skulle vilja lägga, lägga upp en banner på vår hemsida och tjäna pengar när vi driver trafik till Nordnet. Och då så gick jag till dåvarande Vd, Håkan Nyberg, och sa att det här är perfekta killarna för att, för att bygga det i med riktiga pengar. Mm. Eh, och sa att vi vill inte göra ett samarbete, vi vill köpa er. Mm. Eh, och så, så. Och nu så jobbar vi ju på att integrera Sherville i Nordnet-miljön. Och Det är helt rätt, helt rätt strategi. Min rädsla när vi köpte det var ju att om, om vi tar liksom ett gäng duktiga entreprenörer och, och sätter in dem i en gammal webb som är jättegeggig och, och svår att utveckla i då kommer det bara bli bli liksom, eh, mellanmjölk. Vi måste ge dem liksom ja. entreprenöriell frihet. Det fick att... de ha och driva det här som ett separat ja, exakt. bolag. I. Och hade, vi, hade vi integrerat det mot Nordnet så jag om att det hade varit ett flopp. Nu är det ju eh, ja. 250 000 eh, kunder som har valt att dela sina ja. eh, portföljer. Så att det var rätt då och det är rätt nu att, ja. att, att försöka flytta in det i, i miljön. Eh, men men... Hur använder du Sharewill? Ja, hur använder ja. jag Sharewill? Jag vill, ju liksom hitta, jag vill ju hitta superstjärnor. vill bygger ja. på att av 250 000 kunder så vet man att det är väldigt många som sitter och flippar Tesla. Och, och, ja. och, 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 och Vissa med framgång, men, men många utan. framgång. De är jag inte särskilt intresserad av. Mm. Eh, utan jag vill se vilka som har varit väldigt framgångsrika över tid. Så Då går jag in och så, så eh, tittar jag på eh, sharpkoten som ju är liksom avkastning i förhållande till risk. Så att en, en, en avkastningskurva som går upp, men sådär, ja. är läskigt. Om så kollar, så är det svajigt. Det är, svajigt, ja. det är volatilt, och volatilt är mycket risk. Just det. Eh, men en avkastningskurva som är liksom ganska stabilt uppåt är väsentligt mycket mer imponerande än en, mm. än en sån här. Um, och och du nu, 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 nu tänker på alla de här twitter profilerna som ligger superkoncentrerat i vissa och vågar göra Det Och det finns ja. säkert fundamentalister som är jätteduktiga ja. eh, som har en sån här sån avkastningskurva som har varit alldeles ypperlig över tid. Eh, men, att, men att nå liksom en, super, en överavkastning trots att du är, är ganska diversifierad, det är, ju, det, är, det är häftigt. Men Det handlar väl lite om ens personliga karaktär? Eh, kan, kan jag... Är jag magstark nog att hålla igenom volatiliteten så kan det ju vara trevligt. på andra sidan. Men det är inte alltid säkert. heller. Jag bara tänker så här, Om jag ja. fick välja få 15 avkastning med en ganska volatil resa eller mm. 12 avkastning superstabilt... Mm. Jag väljer det första, ja. för det är högre i slutändan. Ja. Men eh, om jag nu inte har karaktär nog att hålla mig igenom utan säljer där nere på botten, ja. då får jag minus 10% ja. då var det en dålig investering. Ja. Så ni, så det, det, det kan du, och du ska ha är... väldigt mycket is i magen också. Och det, och då är det, det finns säkert en hel del. som har det Men, men säg att du har liksom en portfölj av Evolution Gaming, och eh, Tesla och något grönt bolag. Ja. Eh, nu, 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 nu är, det vind, nu är det till och med vindkraftsparker liksom ja. värderade P150. Eh, då, då är ju och Om den är supervolatil på vägen upp, så kommer ju den vara liksom kraschartad på vägen ner också. Ja. Så där är det ju också ju svårt att... Liksom, eh, ja... Men, men, okay, men då du vill, helt ha, stabil ja, jag vill ha stabil avkastning? Ja. Så att helt enkelt så här, jag, hitt, jag försöker hitta eh, väldigt duktiga eh, profiler. Och då vill jag inte ha såna som gör heller att det blir notifieringar varje dag. Nej. Så Jag vill liksom ha ganska låg aktivitet i portföljerna. För att Om jag ska ta rygg på dem så handlar det inte om att jag ska sitta och vänta ja. på att någon liksom sitter och trade där och sen ja. så var först efter. Utan Låg aktivitet. Stabil avkastningskurva. Naturligtvis bra avkastning. Eh, och ganska många innehav. Fler än fem innehav. Ja. Och då kommer det fram ett urval av en massa nordiska profiler. Och sen så går jag in och tittar på dem. Vad typ av bolag? Tittar jag på. Eh, och så ser jag att ja, här är ju faktiskt lönsamma tillväxtbolag. Eller här är jag ännu, roligare, liksom, ännu mer imponerad. Om det är med liksom, Telia Soneras i, i, i botten. Hur kan man nå den avkastningen? Mm. Så, går jag, så, så att om, om det liksom är så här... Eh, tio bolag, varav vi ser direkt att eh, tre är spotlight och, eh, och det, är massa, det är väldigt få lönsamma bolag. Då blir jag också så där... Det här vill jag inte Nej. investera så Det är en, det är en kvalitativ ah. selektering. där. Ja, ta rygg på duktiga investerare. det är liksom första Ja men då så börjar jag följa dem. och ja. Sen så har jag då depå på Shareville som är att verkligen ta rygg att inte ja. behöva göra någon egen analys. Uh, att så här, okay, men okej, Om de köper ett visst papper då måste jag köpa det. Pappret. Det är den här som du har typ 500 avkastning på fem år. Ja, Det är, den. Det är ju rätt bra avkastning. Det, det är Eller 600 avkastning. Ja men den ja, och den och eh, Ja, vad har jag haft? Jag vet inte, är det fem? Ja, 600% avkastning ja. ja. Och där har jag då, i början när jag var på Nordnet och det här var ett experiment, då var det mer systematiserat. Så då hade jag liksom, eh, så att jag hade tio profiler och sen så hade jag deras topp tre innehav, så jag hade 30 innehav i portföljen och så gjorde jag en månadsavstämning. Och så hade de gjort någon förändring så gjorde jag en förändring. Ja. Nu är jag inte riktigt lika systematisk utan nu kan jag gå in antingen varannan vecka eller... Ja. Var åttonde vecka... Fredagskväll, ett glas vin. Ja. Kolla över lite. Kolla över, Skriva ner vilka är det största innehav idag. Eh, jag har, säkert, eller då har jag genom åren kastat ut några som jag tycker... Liksom, du du börjar följa dem från början. och bara, ah, men, Hur har de resonerat här? Sämre avkastning? Ah, men då byter jag ut dem. Ja. Men du är ju ändå relativt aktiv. Jag följer Absolut. den depån. Och, och det plingar ju till lite ja. Så att De här investerarna bör ju då vara ganska aktiva. också, antar Jag det är det med, Men tänkte att jag följer också 20–30 stycken. Så okay. Det räcker med ja. att någon gör en affär i månaden, så är det 30 affärer. per månad. Ja. Eh, så det blir mycket. Det blir att följa John... Ja, men, så här, jag har ingenting inget emot av att följa någon annan. Det är, så här, är det någon duktig investerare, så finns det ju alla anledning att få inspiration att följa. Men det är bara personligen... när jag om jag inspireras av andra. Jag har inte lika enkelt att bli övertygad. Och framförallt då tänker jag på ett sånt läge som i mars. Mm. När det är föll kraftigt. Mm. Är det inte också lätt då att man bara viker av från sin strategi. Och tänker att nu har jag ingen koll på de här bolagen. Nej, det här skulle lika väl kunna gå ner till noll. Eller bara höll du dig rakt igenom det? Ja, men för det första har jag ju ganska bra koll. Om vi liksom börjar från början. Så jag följt dem över tid. Jag har ganska bra koll på bolagen. Ja. Okay. Eh, eh, Väldigt bra koll är jag absolut att överdriva, men ganska bra koll. Eh, sen så har jag inte placerat 100 av min förmögenhet eh, bakom de här ah, okay. 20 yeah. individerna. Nu har det blivit beloppen då. Eh, men... så att, Men, men jag tror så här, jag har väl liksom insett att så här, varför har det här varit en framgångsrik strategi? Jo, men just för att de är bättre än vad jag är. Ja. Och för att de över tid har avkastat bättre. Det är inte svårare än så. Nej. Och varför De gjort det? Jo Därför att de eh, gör inte en vinsthämtagning direkt. Åh, oh, vad mysigt med vinst! Nu måste jag sälja. Eh, jag de, rida. Utan de rider vidare. Och Jag tittar på de här och tänker hur kan de köpa de ja. här bolagen. Så Jag fattar vad de håller på med. Bolagen. Swedencare. Ja, men Swedencare. Vi reste till idag? Sju, ja. jag ingen an, Men Jag gissar 7 miljarder. Ja. Jag skulle inte tro att de omsätter miljarden. Nej, det är ju ganska höga värderingar. De har gjort ett jätteförvärv och de gör massa smarta förvärv. Och det, jag fattar, det är så här underliggande tillväxt i allting och, eh, och så där. Eh, men sju miljarder på ett bolag som säljer hundmat för 500 miljoner kronor om året, eller säger att det är 750 numera. Och så jag, jag slänger ut med en massa siffror. som jag inte har koll på, men Nej, men vad finns det mer i den här? Även men det, där... det där är ju intressant. Jag tror att där ligger en styrka. I att man måste inte kunna exakt ner på tre decimaler vad marginalen är. Utan bygga bygg en övergripande förståelse för bolaget. Vad säljer de? Storlek? Ja, du har en högre tillväxtpotential om det är ett mindre bolag. Givetvis. Mm. Och sen bara givetvis. sen Extrapolera ut vad är framtidspotentialen. Låt, dem sen, låt management göra jobbet. Du behöver inte vara experten på det Men de här Verkligen. Alltså, och Nu säger jag, och det är därför jag kan vara så fruktansvärt okunnig att, att jag, jag tar ju rygg på de här investerarna. Så Jag lovar, den dagen- jag tror att det är Proactive heter han på Shareville. På den dagen han säljer Swedencare, ja. då säljer jag Care. Ja. Det är inte svårare okay. än så. Nej. <laughs> eh, och, och, han är väl och Det är möjligt att det är ytterligare någon av de jag följer som har det. Och Massa har Evolution Gaming, eh, naturligtvis det vi försöker också att titta på den här selektionsprocessen. Är det ett innehav som har, som har stått för hela värdetillväxten eller är det att det är många? innehav? För Vissa kan ju liksom vara diversifierade men med något Tesla, och då ser det ändå jättebra ut. Är Just, du, med? Ja. Um, ja, för du håller ju ändå en 20–25... 20–25 profiler. Ja. Uh, eller 15 också. profiler och kanske till och med 30 aktier i, ja, okay. i den här portföljen. Ja. Men det finns ju vissa av de här... Uh, killarna och tjejerna, eller vilka, vad det nu är jag följer. Du vet inte vilka... Jag har ingen aning om jag jag följer har inte chatta med dem bakom ytan. Utan, utan jag, jag tar rygg på dem. Och då vet man inte om det är liksom en 22-åring som har haft tur, Nej. egentligen ja. eller en liksom superskicklig investerare. För övrigt kan en 22-åring vara jätteskicklig också. Men man vet inte om det är en superskicklig 22-åring eller en, en 60-åring. Ja men du får ju ett average av de där och det tycks ju vara ganska bra. Ja, exakt. Eh, och eh, nej men så att, så att, så att, så att jag, jag tittar på bolag jag fattar bolagen men i massa av de här bolagen jag inte skulle gå in i om jag själv gjorde en analys. Men du sitter inte och tänker så, här, vad, vad kan vara heta sektorer framöver? Inte i det här. Sen ja. har jag ju i en annan portfölj som ja. inte är publik ja, okay, ja. har jag ju massa av. och du, som jag ska till dig inför den här podden där är mitt största innehav ett, ett, ett bolag som heter Inmode, som är noterat i, i USA. Ah, okay. eh, och Då gör jag ju mer analys. Jag gör inte så mycket analys som jag upplever att väldigt många på finans Twitter gör. Eh, för att jag eh, Det tycker jag är jättesvårt. Det här med just så här, det här verkar vara en jätteprodukt. Siffrorna ser utmärkta ut, tillväxten är alldeles underbar, bruttomarginalen är underbar. Vinsten kommer, eller är redan där. Men jag kan ju inte konkurrenterna, för jag är inte expert på skydd i cykelhjälmar. Om vi tar Mips Nej. som ett Nej. exempel. Men vad är, vad, är, vad är caset för dig? då? Är det den sektorn? Eller? Nej, men ta, ta Mips, då, ja. som jag inte har, Nej. men som jag gick in i på 50. och Sen kom de in i någon, något legalt trubbel med Bauer, tror jag. som, eller Bauer gör väl men, men De har nog hjälmar också. Ja. De kom in i något legalt trubbel. Eh, var på kursen dök från 50 ner till 30. Och jag fick liksom... Trots att allting siffrmässigt sa till mig att det här är ju liksom... Egentligen borde jag köpt mer. Men i och med att det här inte var någon kärvild som hade gjort det här och höll kvar av. Utan det var jag själv som hade gjort analysen. Då fick jag kalla för att det sålde allting. Och sen så idag står den... Jag vet inte om det står 400 eller någonting. Men den är i alla fall upp 10 gånger sen jag sålde. Eh, och det är ju för att jag inte förstår... Jag förstår, för förstår första är att jag blir nervös när jag väljer mm. ut aktierna. Men också att jag har väldigt svårt att analysera konkurrenssituationen. Men det upplever jag att liksom de här Twitter-profilerna de de kontaktar conviction. ju bol. Ja, men jag har upplevt att väldigt många kontaktar... Alltså, det är väl sällan jag belastar ett bolag. Nej, fair point. De, de sitter belastar. ju kanske och hör sig till CFO det. och vd och sådär. Men sen verkar det också vara väldigt mycket övertygelse. Jag, är liksom, jag sitter med i det här... Det är väl egentligen det bästa. De ser det kanske som ett företag. Jag är delägare i det här företaget. delägare Företagare säljer ju vanligtvis inte av i en första bästa lågkonjunktur. Utan ja. De sitter ju med genom både upp och nedgångar. Men Nordnet kan ju jag som rinnande vatten. Jag fattar ju allt. Jag kan hela konkurrenssituationen, jag kan de nya konkurrenterna. som kommer upp. Jag förstår huvudkonkurrenten i respektive land. och så vidare och Så vidare. Så där kan jag, allt. jag menar att, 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 att vara så nära ett bolag det blir man ju inte i alla de här omöjliga sektorerna som man nu råkar vara inne i. Ja. Men det här inmodel, Hundmat, till exempel. Vad gör de, då? De gör instrument alltså skönhets, för skönhetsindustrin. Mm. Så att... Det är, ett, det är ett helt otroligt bolag. Alltså, det är så sjuka siffror. Så att ja. man, <laughs> ja, det är många amerikanska bolag. som är så. Ja, men de, eh, de gör... Alltså, det låter som ens jag inte ens förstår vilken typ produkt de håller på med. Men, men eh, den här Skönhetsindustrin den bara går ju upp. upp, upp, upp. Uh, Fler och fler kvinnor i hela världen och män också för den delen ska ju alltid få injicera saker i sina ansikten till att snitta sig. Och De här har då använder eh, radiofrekvens eh, och andra mekanismer eh, som är superinnovativa för att göra det här utan ja. att snitta sig. Och så säljer de de här maskinerna till eh, skönhetskliniker eh, om i hela världen. Och Så mycket fattar jag om produkten. Eh, sen kan du då se siffrorna. Då är det siffrorna. ju att De växer med typ 50 year on year. Så att de har, har nettokassa typ på 200 miljoner dollar, mm. eller två, alltså 2,5 miljard Så de har typ en 90 i bruttomarginal. Eh, och de har inget varulager, för jag tippar att de är så eftertraktade, de här produkterna så, så fort de kommer in på lager så säljer de dem vidare, eller att de är liksom, redan sålda. Eh, och så värderas de till ja, P 35 eller någonting 50, ja, men tanke på hur världen liksom värderar hundmat eh, ja, för tillfället, så... tycker jag fortfarande och när, det det, började, Nu pratar vi microcap. det här måste vara ganska litet. Eh, Vad är de värderade till? De är värderade till miljard dollar, så 2,5 miljarder dollar, 25 miljarder. Men, men eh, ja, mitt minne är ju alltid... Nej, det är de inte. Utan de är nog värderade till 1,8 miljarder dollar. tror jag. Och så tar bort kassan, mm. så är det ett ev på, på, på 1,5 miljard eh, dollar. Så Jag skulle säga att det är ett liksom rullande tal på, på kanske 30. Eller mm. någonting. Och så växer de med 50 med 90 bruttomarginal. Och liksom allting, allting ser väldigt bra ut. När, när jag kom in i det i början då börjar man googla, och så ser man att det finns lawsuits och allt sånt. där och bolag som har kortat så försöker man fatta det. Och nu blir jag mer och mer så här... Eh, för det åter, okay, liksom, kan jag den här industrin? Nej. det kan jag inte. Men jag får känslan av att är du i USA då finns det alltid någon jurist som vill stämma dig. Ja. Det är alltid någon class action, eh, för de jobbar på det sättet. Ja, men, det får man leva med bara. Ja, exakt. Um, det söker mig eh, vidare till eller hade du med Nej, men säga jag ska om... säga, i caset. så jag hade en israelisk VD när jag var på tre så var, var min chef Israel, heter Slåman Liran så jag hörde faktiskt av mig till honom och sa känner du för det är ett israeliskt bolag. Ja. jag medde till honom och sa har du liksom, har du koll på, på den här management och så ja ah, men det är en super superstjärna. He's a good friend of mine and he's a superstar. Och det var så här okej okay, men då är han inte en fråga ja. i alla fall. Det är intressant att höra hur aktieanalysen går till. Det är mer än att bara knacka siffror. Absolut. Eh, Men mycket titta på siffror. Ja. Och för, och, och mycket är ju siffror, och förstå siffrorna och förstå vad de ja. kan säga i framtiden. Ja. Hur ska det här utvecklas? Allting handlar ju om framtiden. Eh, igår så ser jag på skärmen någon som tycker att, eh, att eh, vi är mycket lägre värderade än Avanza. För att vår kurs står i 120 och deras står i 250. Ja. Ja. och Då känner jag att det finns mycket kvar att göra. Det finns det ja. eh, det finns ju så otroligt. Så att det, är liksom, det är så många på börsen nu som inte förstår riktigt vad de håller på med. Eh, och, och så finns det ju liksom ett till finans Twitter som vet exakt vad de håller på med. Eh. Vad är din reflektion? över det där? för det är Sparande det är superhett mm. eh, just nu. Mm. Det, det är nog, kanske hetare än någonsin. Bara att se att i Förra året börserna tog krusade ju efter pandemin och väldigt många öppna konton sätter in mycket pengar och börjar spara. Mm. Och det, och det är ju någonstans lite kul också att det är en sån sparglädje. Fantastiskt. Men det får den också lite osökt att tänka på att det skjuter upp värderingarna en del. Mm. Det är inte säkert att alla kommer att vara så långsiktiga som de utger sig. Får jag vara Om det nu dyker upp mer oroliga tider, mer stagnerande tider så kan ju det tära på tålamodet för en del. Såklart. Ämen, eh... Så det finns mycket kvar att göra. Och utbilda och ja. försöka långsiktigt förklara att börsen har en Om risk. Om kunder som förlorar pengar vid nästa crash så är det helt enkelt ditt fel. Det är mitt fel, Då, då skulle jag ha <laughs> gjort ett bättre jobb. Uh... Ämen, det går väl aldrig att poängtera för många gånger Nej. att vara försiktiga. och... Eh... Nu har man har upplevt två riktigt ordentliga sättningar med finanskrisen och it-kraschen, och, it och det, det gör ju riktigt ont. Uh, och, uh, och pengar väller vare. in på börsen, och det väller in pengar i hållbara fonder. Så till och med som jag sa liksom, Om du stoppar upp ett i vindkraftsverk idag så värderas ja. du liksom till, till P 150 Bara för att någonstans ska de här pengarna ta vägen. Så Det bara pumpas ju in pengar. Ja. Uh, så att nog är det mycket kapital som inte riktigt förstår hur ont det gör. När det väl, när det väl går ner. Värderingar gör ju att framtids, förväntningarna är ganska höga. Och förr eller senare är det svårt att möta höga förväntningar. Ja, sen vet vi båda, och Jag vet inte tillräckligt mycket, men, men vi vet ju liksom vad händer när flöden försvinner. När, vad händer när alla är, nu är alla risk-on och alla bara stoppar in pengar i indexfonder och hållbara fonder och in i aktier. Och, och in i nya noteringar. och det är bara liksom Inga cash, allt ska bara in i aktier. för Det kan aldrig gå ner, det kan bara gå upp. Eh, men sen när vi alla blir riskaverta och vi greed går till scared eh, då ska alla pengar ut ur indexfonder, och alla hållbara fonder och alla aktier. Och Det blir sånt enormt tryck neråt. Ja. Eh, och då går det ju... Ja, det såg vi ju i, I, mars. i mars. Det kan gå fort Tre, ja, exakt men du, Det jag skulle komma in på när du pratade om det här skönhetsindustrin ja. i USA. Ja. SPACs, det här ja. Special Acquisition ja. Purpose Company eller vad det nu står för. Jag älskar att jag har sagt SPACs hela tiden, varför ah. jag har jag sagt det? Men det, ja, det kan ju inte någon rimligtvis säga. <laughs> Nej, jag tror att man säger SPACs. Ja. Ja. Ja, man otroligt spännande fenomen ja. som verkligen bubblade upp förra året. Det här är ju vad man kallar för blank checks. Ja. Det, är, det är liksom bolag som noteras som inte har någon form av verksamhet. Nej. Det är bara en kassa. En påse pengar. En påse pengar man börsnoterar och, det, <laughs> och det är superhett. Ja. Det var 250, nästan 250 nya såna spacs under 2020. Otroligt. Och, och många tänker att det här är ett helt nytt fenomen. Det är det inte. det här de har man gjort jättelänge i USA, mm. men det har aldrig varit så många. Vi brukar prata en handfull. Ja, oh, och Det här kan du mycket bättre. Och Vad är den stora anledningen till att de här bolagen som då väljer att bli uppköpta eller delköpta av SPACs, ja. eh, vad, vad Är det för att det är en snabbväg till börsen? Du slipper hela ja. det här liksom, halvåret med börsrevisionerna. Exakt. Du slipper pitcha på investmentbankerna och du slipper bygga kundbasen. Mm. Allt är redan klart. De, ja. de är ju noterade. Mm. Så att du går bakvägen. De här SPACsen då eh, blir ju uppköpta eller köper upp andra bolag. Det är ju hela poängen. då. Ja. Så att, ja. Onoterade bolag kommer snabbt in på börsen. Just det. Så ta typ exempel. Vi låtsas, Varför gör göra det enkelt, enkelt för våra lyssnare. Så Trustly, som vi skrivs om att det ska till börsen eh, som ju kommer få en skyhög värdering skulle istället stället för att gå igenom en längre börsprocess och notering och en massa investmentbanker och 250 olika investerare, så skulle en SPAC som man den påse pengar på börsen skulle kunna köpa 30 av bolaget och indirekt döpa om bolaget från eh, ja. Alexanders eh, Acquisition Corp till Trustly. Eh, Trustly. Yep. Mm. Det är precis vad det skulle ja, kunna ske. Exakt. Men, du har ju varit inne i några eh, en superpopulär är ju den här. Jag säger då, jag har tvingats <laughs> in i det på <laughs> grund that. av mina vill, eh, Men Du måste ha gjort någon research. Ändå. eller är det bara... Följer ja, det är bara... väldigt mycket. Nå, det är inte riktigt sant. För att jag har gjort det, privat, alltså jag har gjort det ja. i icke-publika portföljer också. Eh, så absolut. Och, och Då är väl rationalen att de här pengarna... Det är inte bara en Utan pengar, utan det är pengar och management med en, med en historik. Eh, Förhoppningsvis så... duktiga på att sniffa bra bolag. till Exakt. Rimliga... Så Antingen duktiga finansprofiler eller duktiga liksom, bolagsbyggare historiskt. Eh, Oak är ju en väldigt populär sådan. Oak Tree. Eh... Vilken är de, var, <laughs> de som är delägare i. Del är det Hims Hurs, eller? Precis, de ska ah. bli. När ah. vi väl släpper det här så kanske det redan har gått igenom. Okay. Men det är ju Oak Tree, Howard Marks. Eh, nu är inte han med för vissa då. Och vad Flying Eagle, den, har den redan kommit till? Det är kanske den som har blivit Skills. Ja, den har blivit Skills, ja. Vilket ju är ett alldeles liksom, fantastiskt bolag. Ja. Så att nog har jag lite koll. För då tittar jag på, vad är det här för... Skit. Jag nu har köpt. <laughs> ja, <laughs> Nej, men lite så är det. Om proactive helt plötsligt skulle gå in och lägga det största in, om han skulle sälja hundmat och köpa en en spack, då skulle ahead, jag follow. då då är det bara hänga på. Ja, var med på resan. Ja. Jag litar ju på Proactive numera. Det låter, det låter, det låter kanske galet, men, men det har varit väldigt framgångsrikt. Ja. Det kan fortfarande vara galet. För det även om Det kan vara galet för det. Men, det är otroligt kul att bara höra. Jag gillar ärligheten. Det är så många andra som... Liksom, jag framstår du... som mer eh, ja. Nej, men om jag Återigen... Så liksom, disclaimen är ju att det inte är en större del av min förmögenhet. Det är pengar, absolut, men, men det är pengar som jag har råd att förlora. Ja. Ja. och det, det är också ett bra, bra medskick. Ja, det är viktigt att säga. Däremot, det jag ville bara säga om Spaxen. Ja. Eh, det var ju otroligt populärt förra året, 250 stycken och det restes totalt 70 miljarder dollar. Ja. Eh, alltså, och det här är 70 miljarder in, rakt in i bara liksom kassor. Mm. så att, det skvallrar ju någonting om riskviljan. Därute, att det är mycket pengar som finns över just nu. som vill ja, investeras. Ja. Man kan sätta det lite i relation. 2019 så var det 13 miljarder. 2018 var det 8 miljarder. Så Det är ett stort jack uppåt i den kurvan. Men sen är sen det, det finns en som heter är, är DMY1 och DMY2 och DMY3. ettan har redan konverterats inte till någon ny aktie som jag glömt det. det kan vara är det det här? Det är nåt bettingbolag. Eh, det är något bettingbolag. Jag inte Nej, men de är till det. Tvåan är Genius Sports, som är, som är dataprovider till bettingbolagen. Mm. Ettan är i alla fall ett bettingbolag, tvåan är en underleverantör som växer med 20–25 liksom per år. Jättehög butta, marginal och software underliggande. Så här superfint bolag. Och Då är trean, som nu är noterad, ja. en, en SPAC till då med typ så här 300 miljarder. 300 miljoner dollar. Eh, och då är ju de... Ja men 300 miljoner dollar är 300 miljoner dollar. Ja, men så fort de noteras, så värderas ju 300 miljoner dollar till 350 miljoner dollar. Eller till 400. Eller 400. Ja. Därför att Helt plötsligt så har man sett att det har varit superframgångsrikt. Var därför är jag beredd att betala ett premium. Precis som Lat men Det är ju samma eh, dynamik som att Latour. Har en premie på 30% För att historiskt har de varit så duktiga på att köpa billiga bolag som är framgångsrika. Så därför vill jag, jag beredd att betala ett premium. Men skillnaden är jag skulle vilja påstå att Latour redan har etablerade kassaflöden som de använde för att köpa. Det, det andra är bara en pengar. Det är en sig pengar. Men på pengar där du säger så här: jag är beredd att betala ett premium. Jag är beredd att betala 11 kronor för 10 kronor för att jag vet att ni kommer komma in eh, attraktivt i, i ett nytt bolag. Det management. Och igår blev det då, alltså mitt minne, igår blev det publikt eh, blev det väl publikt vad de köper. Och Nog tankade det, men jag har glömt bort vad verksamheten <laughs> ja, det här ja. Vi spelar in fredagen den ja. 15. Så ja. att, någonstans där omkring. Ja, men däromkring. Också, också, de är ju betting-killar, så nånting med... Okay. med ja. Nej! Igår var det... Igår var, det var inte DMY, det var något annat. De har köpte så här ett SAS-bolag ett inom callcenter-verksamhet. Någon av de här spexen Direkt med att du sa SAS Så ja. gick kursen upp 20% Exakt, ja. exakt. <laughs> Det är väldigt spännande tider eh, Jan, eh, tiden springer iväg Men jag, vi har fått massa frågor jag du ändå hörde av dig via Twitter Jag skulle ha med dig Det var många som saknar Günther Ja eh, Mig inklusive Men sist jag hade med er båda Det var omöjligt att få en syn i <laughs> vädret så jag, jag får liksom dela upp er Han får få vi... ett eget avsnitt Där han sitter och talar till folket Ja och så kan jag, du, gå och alltså, jag menar du och jag ja. Eller du behöver inte vara med Nej, det är nästan på den nivån. Ah. Men jag vet inte om jag vågar släppa in honom. <laughs> helt <fritt>. vi, får <laughs> se. vi får se hur det blir. Av det. Uh, men det är jättekul. Ni startade ju Sparpodden för över 2013. så att det är ett bra gäng ja. år sedan nu ja. Well done att lyckas upprätthålla det. Ja, vi, mm. vi har kört varje onsdag. Mm. sen ni började köra varje onsdag ingen roll om det är en julafton eller <laughs> midsommar. Ska ut en podd. Sparpodden ska ut. Uh, men vi har fått några frågor. Och så... Börsen är ju fantastisk på det sättet. för ja. det händer alltid händer någonting Väldigt det många, andra podd, då. Väldigt ja. många andra poddar säger ja, har vi hört det, här men här är det ju alltid något nytt. Vi har yep. mm. fått från Göte, en trogen lyssnare. och och har varit med länge och lyssnat länge eh, Brunasso, är det eller hur? Brunasso, ja. Mm. Eh, ekonomiläraren. Mm. Dina två bästa case för 2021. Oj, oj, oj. <laughs> eh, nu har jag alltså... Inmode, eh, in jag måste ju säga de största innehaven. Inmode har ju gått jättestarkt. Ja. Eh, Alltså, finns det några bolag som inte är på all time high? Men eh, titta på det. Eh, och Sen har jag börjat intressera mig för, och en jättedisclaimer för att, för att jag kan för lite, men jag tycker att eh, eh, XMR... eller XM Reality, tror jag man säger. De tog en ganska stor smäll igår Nej, ja, Gjorde de det? Ja, det gjorde de. Vadå, ner 5–10 ja, Lite mer ett tag. men... Ja, men Penser ja, kom in någon nån rekdagn innan, så då var den upp 15 eller någonting. Okay. Så att den, har gått, den är på all time high som alla andra bolag också. Ja. Eh, ja, liksom ja, det är bara en känsla jag har av att de eh, siffrorna... De, de, de har liksom gått upp lite omsättningsmässigt de senaste åren och så har de ökat med kanske 50 de senaste kvartalen. Ny vd, ny aktieägare i Spiltan sen ett halvår tillbaka. Eh, och tror jag att det är ett halvår tillbaka, men de är huvudägare och sitter på ordförandeposten. Eh, fått en ganska kommersiellt inriktad vd och sen så tror jag och sen så, de gör så här remote guidance verktyg så att du ser ett ett avtal de har tecknat på är med Saab och då eh, så är det helt enkelt att deras servicetekniker, som kanske sitter i Linköping hjälper alla som jobbar med flygplanen runt om i världen. Så Då kan du liksom via eh, tekniken gå in med dina händer och filma och då kommer du in i bilden som operatören har på plats och så kan du hjälpa tekniker på plats. Att Säg att du kan hjälpa värmepumpa på remote. Allt ifrån det till att komma, så att du behöver inte komma, du är så fälttekniker och behöver inte komma ut, därför att du har expertis som sitter och serva många olika stationer samtidigt. det känns superhet. Så här, I pandemi känns ju det hetare ja. än nånsin men också rent generellt, att när tekniken tillhåller så att jag tycker allting ta, så här, Spännande produkt, siffrorna indikerar att det är på väg åt rätt tal ja. Återigen, har jag en enda aning om konkurrensläget? Därute? Nej. Så att då får jag lita på siffrorna. att okay, Om de vinner affärer, och annonserar mycket affärer men då har de uppenbarligen en produkt som kunderna efterfrågar. tycker om det var ju den här filmen som blev ganska viral. Det var någon doktor i New York som opererade en banan var det ju liksom, ja. syd ihop i ja. London. Och ja. sånt där. Ja. känns som lite liknande. Ja, lite det liknande. är en ganska spännande teknik, Framförallt nu när man har fått sitta inlåst. många runt om i världen. Verkligen. så. Sen så Sen bara träffar i veckan. Det här, alltså, ingenting av det jag säger är på något sätt rekommendation. Jag Nej. bara säger vad jag har köpt. Ja, ja. Men det här var kul, tycker jag. Därför att eh, Helt plötsligt så... Eh, och då är jag inne på Börsdata, eh, ja, en, jätte, en, en jättefin tjänst, eh, byggt av en jättefin entreprenör som liksom har knackat och knackat och knackat och knackat och knackat. Eh, så att, då var jag inne där och så, så brukar jag ofta titta på liksom, tillväxtbolag med hög bruttomarginal, då behöver det inte vara lönsamma men då fattar jag att det kanske kommer lönsamhet så småningom. Men Jag ska testa någon annan typ av screener i förhållande till balansräkningen. Och Då kommer jag in på byggmästare. Efter att jag då hade byggt olika kriterier för vad jag ville titta på så kommer in på byggmästare Alström ja. Känner du till dem? Ja. ja. Det är, är det AM1? Nej, Nej, det blir det inte. Nej, det är Byggmästare heter de nog. Vad, vad menar du med AM1? Nej, det är någon annat fastighetsbolag. Jaha! De har ingenting med bygg att göra. Nej, Nej, då är det inte dem jag tänker Nej. Nej, men jag, tänker så här. Jag, har, jag har sett att några av de profiler som jag följer och vet och köpt, har jag har tänkt så här... Alltså, En liten byggmästare i Sverige, finns det inte en chans att jag går in och köper det? Alltså, jag, gör inte, jag rör inte bygg. Nej. Eh. <här> men så går jag in och tittar på dem. och då är det, det är ett investmentbolag som har exponering. Jag skulle, säga att jag skulle dela upp det i två olika portföljer. Spännande tillväxtbolag. Så de är bland annat, de har, Uh, Acelius som har gått en sån här mm. Grönkursraket, mm. Va? Yeah. Yeah. Så så bara det. Där har de dubblat substansen sen förra kvartalet, för de har ju gått som tåget. Så där, så där har det gått upp och dubbelt så mycket så De äger 2,5 2 av det bolaget. Så det är väl värt, om det var värt 75 miljoner i förra kvartalet, så är det nu värt 150 miljoner. Och sen har de investerat i något som heter Volta Trucks, jag heter, som precis var den order på tusen bussar ner till, så här elbussar ner till, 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 till Frankrike. Men de är en del som är lite liksom spännande tillväxt, Jättemycket kassa, 400 miljoner i kassan. Och sen har de så en bildverksamheter eh, eller konsolideringsverksamheter. Så de är ett som är noterat som heter Green Landscaping AB. Ja, just det. är de huvägare? Tror jag. Man kan säga huvägare. Eh, och Sen har du något som heter typ eller något sånt där som är också noterat. Men bara en bild är ju att du, liksom, du köper Marken. några som håller på med trädgårdar i Sörmland och så köper du några som håller på med eh, parkanläggningar i Sörmland. Ja. Eller så köper du parkanläggningar i Sörmland och parkanläggningar i Uppland och så säger du ni kan dela på kostnad. Du, du kan skära lite centrala kostnader genom att du köper närliggande typ av verksamheter. Typ som Latour gör, tror jag. mycket. Ah. Så, så att jag har diskvalificerat det här bolaget, för jag tror att det är, en tråkig byggbolag, men det är ett ganska spännande investmentbolag, så där har jag börjat intressera mig. Men vad var screeningen du drog på? För Du att du kollade balansräkningen. Var det bara Jaha, liksom, oh, i, i Börsdata? Ja. Uh, men det var Price to Book, var bara en sak. Ja. Uh, och Sen var det väl uh, nettokassan. Vill ja. jag, veta. jag älskar liksom, rena balansräkningar. Eh, och sen var det... Ja, jag vet inte. Men, men det var framför allt de två. Okay. -kassa och mm. ja, det fick vi ett gäng spännande case. Snyggt. Eh, nu ska vi se Vi har snackat en del om att använda Sharewill mm. och eh, <laughs> din syn på bitcoin. <laughs> oh, herregud. Ja, men, men herregud. Din syn på börsen på tre månaders sikt. Det ja, kan, gå, upp, kan, ah, gå, kan ner. gå ner 30 och det kan gå upp... Eh, Nej, inte gå upp 30. Men, det kan men gå du har upp, inte hängt yeah. på bitcoin-rallit bitcoin, eh, någon... Mina Bitco Jag hade ju 2,5 bitcoin. Eh, och de blev ju snodda i den här, eh, ah. den här stora japanska skandalen, MT-Gox. Där, typ 30 av alla minade bitcoins låg va? Ja. Uh, at, uh, vid den tidpunkten. Och någon har ju snott dem. Om det var grundaren eller, eller, eller någon annan, det vet man inte riktigt. tror jag. Och det är någon jätte det är någon lås ute. Hur som helst, uh, jag äger inga bitcoins. <skratt> <skratt> jag har tagit en pytteliten uh, position kort nu. En pytteliten. Uh, hittat någon tysk. Något tyskt instrument. <laughs> <här> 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 Så nu kan jag korta det? Via. <här> Utan hävstång. Jag vill inte ha några exotiska grejer. Men, men någonting noterat i Tyskland som är kort bitcoin. Ja. Eh, och jag har ett bet som är ganska kul eh, med en, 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 en god vän. Eh, när bitcoin stod i 20 000... Förra gången vi alla pratade om bitcoin <clears throat> Vad är det? Tre år sen? Ja, 2017–2018, 18 årsskiftet. Och då pratade alla bitcoin, och då så sa den här eh, duktiga killen att eh, det här är liksom den största skämen som någonsin har existerat och det här kommer vara useless i framtiden. Och min hypotes var väl att så länge världen etablerar det här som en, en, en valuta och en tillgång så kommer eh, det vara en tillgång. Ger vi den legitimitet, så kommer det vara legitimitet. Och så vet vi att Det kan inte bli fler än x, så därför så, så finns det ett värde kopplat till det. Och Bettet var då att om en bitcoin vid den kursen, tyvärr... Att kommer bitcoin stå i mer eller mindre om tio år från och med nu? Uh, mm. Så det här var då 2017. Så 2027 är vad det till. Får vi Oj, se vad. Ja. Och då slår vi vad om en bitcoin vid, på den kursnivån som det var. Så, säg 20 000 dollar-ish. Ja, dollar ja, då leder du just nu i alla fall. Men det är en bitcoin. Jag är äntligen in the money! Ja. <laughs> men så att om jag tror... Och jag är likadan fortfarande. Jag tror att... Uh, jag tror att den ska krascha många gånger, men jag tror ändå att den är här för att stanna. Alltså, den är här för att stanna. Det finns liksom ingen återvändo nu. Att det finns massa starka krafter som har byggt legitimitet i den här valutan. Nätverkseffekten är ju... Men kommer den stå i, i 50 000 dollar 2027, eh, eller...? Men jag tror att det är rimligare att den står i två, eller 200 000 dollar. Alltså 2000 dollar eller 200 000 dollar. Det är liksom svårt att se ett mellanscenario. Ah. Eh, men jag skulle inte, alltså på, på nu är ju pitter lite kort, men jag skulle inte gå kort på, på sju års sikt. Om man bara kollar historiskt så tycks den ju ha såna där spikar paraboliska rörelser uppåt och sen så kraschar Ja för du kan ju dra liksom parallell med guld nu säger ju, nu läser du här okej okay, men om guldpriset går upp då börjar man utvinna mer guld och så hittar man mer guld och då ökar utbudet. Här är det ju, det är, hela tiden är ju tillgången begränsad. Ja. Och också miningkapaciteten är begränsad så att, så att det är det finns ju bara, men, men bakom guld så finns det, vist, det finns en tillgång som är ett litet glimmande, en, en glimmande ädelmetall. Och det finns det inte här. Det finns bara liksom ett certifikat på att du är innehavare av valutan. Ja, och det kan ju snos då, om du har det. Det kan Eller tappas, göra bort, koden och tappas och bort, men det minskar ju bara efterfrågan. Så att Det är väl ett skydd mot inflation och att alla världens centralbanker pyntar pengar. Jag har absolut ingen <laughs> aning. För att summera, jag har absolut ingen aning. Nej. om. Jag, jag är precis i den skolan. Mm. Jag har ingen aning heller. Jag är optimist. och jag, Det finns mycket spännande. Men men allt, annan, allt annat är så här... Ja, men aktier och de ska dela ut. och då är du beredd att ta mer risk än att stoppa in pengarna på banken. Det, det kan man förhållas till. Du jagar avkastning, och det, det är risk mot avkastning. Men här... Det, är ingen, det, är ingen, det kommer inte komma någon direkt avkastning på det här. <laughs> Det är säkert Men kursrusningen har ju många tackat för. Men <laughs> ja. okay, avslutande frågan. Bästa spartipset. Aha. Se om du kommer ihåg någonting som Günther drog. <laughs> är det någonting som har landat? Spara regelbundet, månadsspara. Äter du knäckebröd? Ja! Liksom, ja. Späder du ut Nej, du, jag är en fel vatten. person att fråga. Jag... Var Nej. det någonting Günther gjorde som gav ett beständigt intryck på dig? Som du har liksom Anammat sen och haft barn. Jag gör inte lever lite olika liv. Känner jag. Eh... Är det, är det någonting? Eller är det helt...? Nej, men Rent generellt sett så kan man ju säga... Alltså, och, och, och Jag önskar att jag hade någon knäckebrödshistoria, men jag är inte Günther. Utan <gör> det är ju bara att liksom, eh, inte, inte etablera nya vanor, skulle jag säga. Mm. Nej, men men okej, okay, du är på finans-Twitter. Du är en dimension som gör det här. De älskar det här. Och det, du, med pengar kommer en ekonomisk frihet, och frihet är ju fantastiskt. Men, men konsumtion är ju inte fantastiskt. Så att om, om jag... Om jag <här> så här, att spara för att sen gå och köpa klockor Ja, men Då har du ju vant dig vid att du ska ha flotta klockor. Och Då är du liksom helt plötsligt inte nöjd med att du fick din första Rolex, utan det ska vara en Daytona. Och sen är, det en... är du inte nöjd med att det är en silver-Daytona ska, du... ska du helt plötsligt ha en guld-Daytona. Alltså, du är med på... Och, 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 eh, och så fort du liksom pimpar ditt liv hela tiden... Visst, om det gör dig lycklig. Nu råkar jag tillhöra den skolan som inte tror att det är det som gör dig lycklig. Så att... Eh, Ja, oh, du blir det helt seriöst. Det, det blir ingen knäcke i början men, oh, men, men så här, okay, om du tror att det kommer att ge dig lycka, testa det då. Men när du har insett att det gör inte det, då tror jag inte, när det är inte är som ger dig lycka, men kliv inte på en, en Daytona i silver då och sen guld och sådär Utan ja. försök att inte etablera nya vagor. Upplevelser ger ju liksom resa och se saker och nära och kära Fantastisk. Fint avslut. Fantastiska sportigt. <laughs> ja. Jan superkul att ha dig här. här. Hoppas det blev någon substans i det här också. Någonstans jag, däremellan. Jag, jag klarar aldrig av att lyssna på mig själv efteråt för att jag tycker att det blir väldigt substanslöst. Nej. Det är jag uh, Det var det kanske men det, <laughs> men det är skärmen med det. Ja. Det var jättekul och pick your brains, bolla lite börsidéer och höra lite mer om hur Nordnet notering gick till. Tack för att jag fick komma. Tack till er lyssnare. Och eh, Ni vet att vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!